Jaja, då är vi iväg. Vi är motorvlogg nummer typ 2-ish. Ja, jag vet inte. Det här är inte riktigt typ motorvloggen, men ja. Klockan är typ klockan 10 på morgonen. En torsdag förmiddag. Alltså, jag har skola idag. Men på torsdagen börjar jag 12.30, så jag har tid att köra lite inom. Så jag tänkte att jag tar och kör en liten motorvlogg, va? Och så redigerar den när jag kommer hem. Jag har bara 2 lektioner. Engelska och matte. Så det är en ganska lugn dag för mig. Jag kommer inte lägga upp så mycket framöver nu under vintern och så. Och det är för att jag har ingenting att göra. Jag har inga projekt på gång. Men det kommer komma upp en Fiddy DL5 snart. Då jag kommer spraya den. Vi kan få en liten sneak peek. Typ bara en bild här nu. Den hade varit klar om inte jag hade varit en sopa som jag är. Och inte tänkt på en grundlack liksom. Så den blev lite för tunn och så flagnade det bort. Så jag ska omgöra rätt. Det är allt jag har att säga liksom, om Fiddyn. Och det här med A1. Jag kommer ta det nu till våren 2021. Jag är jävligt trött liksom, nu på livet och allt. Med skola och sånt. Så jag orkar inte riktigt göra det jag gör. Jag orkar inte öva för NCA-kortet. Jag är bara helt enkelt trött och tycker att allt är skit just nu. Helt ärligt. Nu under typ en veckas tid efter höstlovet så jag har inte mått bra alls. Alltså. Jag ser att folk prenumererar och kommenterar. Och så ser jag att folk har gått in i Discorden. Jag orkar inte liksom göra det jag vill göra. Men ni får gärna följa min Instagram. Jag lägger inte upp alltså, mobbrelaterat eller något sånt. Det är inte riktigt en privat Instagram heller. Jag skulle säga att jag är en amatörfotograf. Jag har gjort en unboxing på en kamera. Jag har fotat lite med den. Men det här med skola och sånt, jag orkar inte. Jag har inte tid att gå ut och ta moppen och köra till ett ställe och fota liksom. Den här motorvloggen är lite privat kanske. Det är därför jag uppskattar om folk som jag känner privat inte kollar på den. Tack så mycket. Tillbaka till Discorden. Snälla, gå in i den alltså. Och dela med den till alla kompisar. Det ska bara vara en skön plats för folk med moppe liksom. Och kunna umgås via nätet liksom. Helvete vad länge den här ska vara. Där är politen. Om ni undrar alltså, vad jag gör för något. Jag går naturprogrammet. Jag går på en skola på Kungsholmen. Mer än så orkar jag inte säga. Ja, men har jag. Tack för att ni kollade på den här korta motorvloggen. Tack för att ni kollade på den här fucking videon. Prenumerera gärna, gå in i Discorden, like om ni vill, jag bryr mig fan inte om likes. En liten kattunge.